Hur gick det då? Vad kan den konservativa byggbranschen lära sig? Kan man med enkla medel minska klimatavtryck? Amanda, parkstråket har ju varit en rejäl utmaning för oss, och det är ju även stora utmaningar för hela branschen, de här frågorna. Hur nära klimatneutralitet är vi i parkstråket? Vi reducerar ju klimatavtrycken ganska rejält i det här projektet, och i och med att vi sedan innan också har, vi bygger ju med låga klimatavtryck sedan innan, så kommer vi ju väldigt lågt i klimatbelastningen. Däremot så kommer vi inte kompensera resterande del i just det här projektet, och det är ju på grund av kostnadsbilden för att klimatkompensera i dagsläget egentligen. Och samtidigt att vi vill på egna grepp nå så långt ner vi kan i klimatavtryck. Hur känner du kring att bygga klimatneutralt? Blir det dyrare, eller hur ser du på det? Det behöver ju inte nödvändigtvis bli så mycket dyrare. Det är klart att det kan bli lite dyrare. Men i det här fallet så omfördelar vi ju kostnaderna. När vi slimmar betonggrunden exempelvis, så minskar vi ju andelen betong vi använder. Och då kan vi lägga de pengarna som vi sparar där på faktiskt att köpa in den här klimatoptimerade gröna betongen istället. Samma sak gäller ju cellplasten som vi använder. Att vi slimmar ju ner mängden där också. Och då kan vi ju lägga förskottet på den cirkulerade cellplasten som också ligger lite dyrare i prisbilden. Ja, man kan med enkla medel minska klimatavtrycket. Genom att slimma grunden och utvärdera alla materialval har vi minskat klimatavtrycket med 21% jämfört med hur vi brukar bygga. Men vi slutar inte här, utan fortsätter utmana oss i vår resa mot klimatneutralt byggande.